Välkommen till produktivitet avsnitt 54. Mitt namn är Martin Lindeskog. Hej Johan. Hej Martin, hej allihopa, hej hej. Så, har du varit på Brunkullan, Kullen? Nej. Eller Östersund? Nej, jag har nog inte varit där heller, nej. Nej. Vi har ju fått en liten försändelse därifrån. Mm. Av svart te, en specialblandning från Brunkulla. Precis. Det ska väl, kan väl liksom säga att det går att köpa på indiska te- och kaffemagasinet. Det gör det. I Göteborg. Men det är inte det vi har fått ut. Vi har fått en liten privat försändelse. Mm. Ja, och vad säger man då på svenska? Assisterande studiovärd eller co-host Johan Gudmundsson på Penna möter papper. Mm. Men det är ju, ni lyssnar nu på produktivitet då, men Penna möter papper. Så har då Johan Gudmundsson skickat ett prov från trakterna där uppe i norr av Brunkulla. Ett svart te, hemlig blandning. Det var några bitar i som ser ut som, ja, det kan nog vara apelsin. Sånt där. Det har någon sån lukt, någon sån här, ja. Det är ju lurigt det där också, för att ibland är ju bitarna bara för syns skull. Ja, jo. Så, att man vet, så det kan vara detta också då. Ja. Den luktar ju väldigt mycket, alltså i påsen och så här. Det, det luktar ganska mycket i koppen också. Mm. Det känns bekant smakerna, ja. Men jag får liksom inte... Nej, jag försöker då leta efter något också. Det är ju inte de här, det går inte så långt som att det är de här julkryddorna eller något sånt där då. Men ja. Det har någon... Ja, rätt så rejäl lukt som stannar kvar. Något sutt är det i. Det får lite sån här lite honungston på något sätt. Jag skulle kunna chansa. Vad skulle man säga om pomerans eller något där som grej? Mm. Men jag trodde först att det var också kanske något sån där lite an. Det är ju inte lack, alltså så här, någon sån. Nej, det tror jag ingen aning så lakrits. Det är alldeles för runt för det. Mm. Gud, ja. Och det kommer ju troligtvis aldrig få veta heller vad det är i. Så att, nu kan de sitta där och skratta på Brunkullas te. Ja. Och det är en intressant story, så vi kan ju bifoga det i show notes om Brunkullan då. Hur de kom fram till det här. Blandade i en teaffär och sen började göra mycket olika saker runt omkring det här. Så det är intressant. Jag vet inte, det kanske finns någon så här kemisk analys eller någon labbutrustning man skulle kunna se det, jag vet inte. Nej, vi ska ju kunna ta detta nu tycker jag egentligen. Ja, ja just det. Mm. Det är väldigt välbalanserat och det är ju något av de mildare teerna om man börjar med det. Liksom. Försöker peka ut vilket svart te det är. Nej, men det är väldigt god, tycker jag att den är. En väldigt skön, väldigt bra balans, som jag sa. Mm. Smakrik, men ändå mild. Mm. Jag tror jag fick den det ganska bra det, idag också. Ja. Mm. Jag tog 4 minuter ungefär, tror jag. Mm. Samma här. Det som är ju det, att det är den här, alltså det är inte stickigt sött, men det är ju någon som kommer sen. Jag har haft andra teer som den här
mittens rike. Den är inte söt så, men ju, när man dricker av det så vill man ha mer. Mm. Så det har ju lite åt den karaktären. Samtidigt tror jag väl man kan bli mätt på den här också, om jag säger så. Att dricka väldigt mycket av det då kan vara, alltså det. Sen kan det nog bli, det kan bli som ett favoritte, som vi har andra då som gillar Earl Grey till exempel. Olika former av det, och du kan hitta din favorit det hela. Och jag tror det är väl det som har slagit, om jag då får spåna lite här då, med att man gör en egen blandning från en viss ställe eller ort. Mm. Att det passar in då, om det är i trakten, eller att man då marknadsför det bra, som i Stockholm finns ju Södermalmsblandning. Vi pratade tidigare här innan vi började spela in då om teplantaget på Gotland. De har ju det här gute, någon form av blandning. Ja. Mm. Och den kände jag ju, det är lite åt, alltså det hållet då. Mm. Mm. Nej, men jag skulle absolut som placera in det i liksom frukostfacket tillsammans med Earl Grey och Lady Grey och English Breakfast och dem. Lite, för de är ju alla lite rundare i smaken. Ja. Sen har de några andra sådana. Sen dricker de väl mycket det där som vi drack när vi körde live, PG Tips, men det tycker jag inte var lika välbalanserat på något sätt. Det kanske var en dålig. Men det är ju mer det här verkligen rena tena, för det är ju någon form av smak alltså, i här då. Mm. Om det då är för syns skull, eller om det är andra saker i också som vi inte vet om. Det kan ju vara det, men det är ju svårt att veta. Mm. Jag känner att jag har schalottenlök på tungan också sen middagen, så att det blir svårt att stör lite i smakupplevelsen här. Det där, vi får också se det här, hur man ska då rena gommen innan man gör provning. Men vi dricker ju, för vi spelar in också, så det är ju inte, det är ingen cupping som man säger då. Det är inte att vi spottar ut eller gurglar eller någonting annat. Utan vi... Nej, gurglar gör vi ibland, men, eller jag ibland. Sen går det ner. Ja. Du tycker det här var men jag tycker det var trevligt. Ja, det är absolut. Jag drack. Det här är min andra kopp. Mm. Jag fick ju lite påsar av dig sist. Vi har ju lite olika system ibland. Mm. Ibland så står det på påsarna som vi får av indiska. En gång vet jag att jag fick ett grönt och ett blått gummiband runt olika påsar. Ja. Det är inte alltid att såna, just sådana märkningar hänger kvar då. Så att jag hade en färdigpackad tepåse på språng i min teyta. Så jag tänkte, undra vad det här är. Jag har ingen aning. Ja. Så jag tog en sån för ett tag sedan och kom på senare då att det måste ju ha varit en brunkulla. Så att, det är ju så. Och det är när vi har våra, just det, utbyte höll jag på att säga, men leveranser av olika slag. Mm. Så, ja. Nej, men det... Nej, men så absolut, det här är ju ett härligt, som jag säger, det här är ett härligt, sådär, om man nu är en sån, liksom sitta en lång frukost på helgen. Sitta och gosa med en sån här och jag läser morgontidningen eller just lyssna på Melodikrysset eller vad man nu gör. Ja, det är ju jag tycker den passar bra. Program har hört av. Mm. Så ja, det kan vara det. Och jag tror också det skulle kunna passa på, nu är det ju sommartider här då, men vid en brasa eller något annat, eller på som en nattamat eller något sånt där, eller någon smörgås på kvällen eller sånt där. Mm, både och, absolut. Kanske på en långfrukost eller avrundning av dagen. Då jag skulle ju säga att det är ett ganska lättillgängligt te. Alltså det är ganska lätt lätt att dricka eller lätt att tycka om eller sådär. För vi har haft några te som har varit lite required taste. Ja, men lite så, eller att man kanske får vara extra intresserad eller så här, men
Men det här är ju ett bra liksom vardagste liksom. Mm. Så att det här funkar ju även för vad ska jag säga, tedrickare som inte är tefantaster utan skulle jag säga. Just. Och då är det ju här då som är utmaningen då, man blir som är då lite nyfikna, vad är det i? Mm. Om man vill då analysera vidare och säga att jag skulle vilja ha något liknande te som det här, men då kan man ju ändå gå till, om man är i Göteborgs trakten, gå till Indiska te- och kaffemagasinet och fråga att jag tycker om Brunkullan. Finns det något i den häraden eller området på teskalan? Absolut. Tror du som har gått igång lite här på isteer, skulle du testa detta som iste? Och hur skulle det? Ja, det skulle jag kanske göra. Ja, men det skulle nog funka. Det tror jag. Just att den här, jag gjorde ju på Koinor. Gjorde jag. Och den är väl lite... den funkar ju, men den är ju inte så söt i sig och så. Alltså när jag gjorde, jag tror kallbryggde är väl det korrekta då. Men den här skulle ju funka bättre just att den har den lilla suttman i sig. Det är lite så jag tänker, för om man är van vid så kallat vanligt iste som vi då kan debattera, alltså i burk eller påse som du spär ut med vatten. Ja, just det. Som är rätt så söt i sig då. Så kan ju det vara här något mellanting mellan det och det här brisk. Det är lite då, som du sa, Koinor eller något annat. Som första gången man dricker det på den sättet så blir det ju lite kärvt på ett sätt om man inte är van vid det. Eller har druckit mycket av vanligt så kallat iste då. Mm. Så det här kanske skulle kunna vara en introduktion i det då. Så, ja, absolut. Och jag tycker absolut att man ska testa, liksom, tycker man om te, men man inte tycker om det som du pratar om, liksom köpa iste, så tycker jag absolut att man ska testa och kallbrygga. Det är helt olika saker. Så det är lite som kommer inte på. Nej, men alltså, så det är väldigt, väldigt, väldigt stor skillnad. Fabriksbullar och bageribullar eller fabriksbullar och hemmagjorda bullar. Alltså det är sån stor skillnad. Så att det är absolut. Ja, på tal om bullar, så kanelbullar till det här tror jag skulle bli gott. Så. Absolut. Ja. Så, nej men sen tänkte vi, eller tänkte jag. Vi pratade ju om Kränky. Så här har vi pratat om dem också. De har startat Sveriges första teodling. De har ju gått ihop med någon gård eller någonting på Gotland. Så de har en ganska rejäl odling där då. Men jag har liksom snubblat över Sveriges andra teodling. Som befinner sig i Gränna. Och heter Gretas te. Så det är alltid roligt att det att teodlandet sprider sig i landet. Så det vill vi informera om. Vi kan länka till henne på Instagram, och vi vill också tacka henne om hon lyssnar för att hon lyssnar, eller lyssnade. Hoppas att hon är kvar även denna vecka. En fin bild där på Instagram där hon lyssnade på vår podd på telefonen. Ja. Och det är ju lite roligt nu när jag hållit på i 2 års tid ungefär, drygt, att det var ju ett avsnitt där när jag var på Gotland, och då hade de väl inte startat igång, men de planerade för det, och det var väl, som sagt, var på gång. Och då låg det ju inte, det ligger ju någonstans lite, inte direkt vid affären om man säger så, i centrala Gotland, utan det är ju någonstans ute på bygden då. Så i tillfälle blir det väl att besöka det plantaget och odlingen. Och nu har vi som sagt fått en inbjudan att även besöka Gränna. Det är Sveriges andra teodling. Och det blir, jag är sugen på att köpa en planta själv vid tillfälle. För att bara se hur den
ser ut och ja. Ni får gärna hojta till oss på något sätt om ni har nu vill ni claima Sveriges tredje teodling eller liknande så. Ja, just det. Så är vi intresserade. Ja. Även för det. Och det kan man ju göra då. Kan jag flika in det nu då? Att vi har även nyligen startat ett Instagram-konto för produktivitet. Så det kan jag gärna gå in och... Vi kommer länka till det och så. Men jag går in och följer och så. Tycker vi. Bra. Vad har du konsumerat, Johan? Ja, förutom nu ska... brunkulla. Ja, då ska vi se. Då är det ju lite repetition. Fortsätter med Connelly. Jag har läst ut en bok eller en och en halv. Jag vet inte, det går väldigt fort nu känns det så. Det ligger en ny fräscht lånad bok på hyllan där ute. Som kan jag börja på. Och jag har också börjat läsa en manga-serie som heter One Piece. Som handlar om en liten pojke eller han blir växer ju sen, men det handlar om en liten pojke som vill bli, han vill bli pirat, han ska bli den största piraten någonsin och hitta då en den heligaste sjörövarskatten då som heter One Piece och det bestämmer han sig för när han är typ 10 år och så, men så råkar han äta djävulsfrukten som gör att hans kropp blir av gummi och han kan aldrig lära sig att simma. Vilken dålig kombo då om man ska vara pirat att inte kunna simma. Så det är liksom storylinen där. Och den är rolig, konstig och finns i extremt många delar. Så att den, ja. Så dricker de te någonstans i manga-serien? För det är från Japan, nej. Eller? Ja, nej, det har jag inte sett än. Det är inte riktigt det klientelet, tror jag. Nej. Så. Vi får se, men jag har bara läst första delen. Det är, vad är det? Finns 60... Någonting, 65 på svenska. Och jag tror att det finns en... Oj. Men det är som i serieboks... format om. Ja, det är lite sån typ liten Kalanka Pocket variant. Så att de går ganska fort att läsa. Så att det var med egentligen mest att min son ville läsa något och så hade jag läst ut min bok och så tänkte jag då kan jag likväl läsa den här så länge medan jag väntar. Ja, så den var bra. Så den Nu får jag ett sådant där inspel här. Vad inhandlar du sådana här böcker? Är det på typ science fiction-bokhandeln då? Eller är det om man vill köpa som finns en del, annars så kan man låna den på biblioteket. Okej, okay, ja. För det jag tänkte, vi kanske ska dit och utforska deras café och se om de har något te där. Det har de, och det är ett väldigt trevligt café som jag har varit på. Så att, absolut. Ja. Yeah. Och sen... Här kör du innan jag byter. Jag tänkte gå vidare. Okej, okay, ja, jag har då lyssnat på fortsatt här med Essentialism. En bok då. Just det. I ljud, Audible. Och jag såg idag att jag hade fått en ny credit. Så jag kan ju då för nästa månad... för det är på min takt ungefär en bok i månaden. Sen har jag några igång så här och en del som jag pausar lite och sen fortsätter vidare. Men då hinner jag få tips och råd om andra. Och sen känner det ju en läsbeteende och köpbeteende också. Så den kan ge tips om sånt här då. Och sen söker jag ibland en bra sökfunktion också. Audible. Med ägs av Amazon då. Men jag gillar den. Om det är essentiella. Och just nu är det här med skrivandet om min bok. Då, såna här saker. Men även andra. Den har ju några år på nacken men ändå rätt så. Jag har spannat på den lite. Det är väl någon... i cirkel, handritad. Ja, just det. Cirkel. Ja. Det är ju lite så, när man säger ljudböcker då, så kan det ibland komma upp, för det är ju om Amazon, och det ibland kan recensionerna vara av den fysiska boken. Men just här så ser man då två varianter, men det står ju nästan exakt samma tid då. Men det är lite olika datum, och då vet man ju inte, då får man läsa så att inte någon
variant eller förkortning eller något annat sånt där då. Men här tror jag bara att det kan vara lite så, om man skojar lite, AB-testing eller säger man, att vilket omslag eller vilket kan ge mer försäljning. Så jo, men det är så. En av de varianterna var det en viss också, stod det då värt eller något sånt där, så var det en cirkel. Ja, jo, men den är bra. Den lyssnar jag på ofta när jag är ute och går och annat så. Ja, men jag tycker om att läsa lite kapitel efter middagen, tycker jag det är skönt att sätta mig och läsa lite. Ja, smälter maten. Och så har lite då och då. Det blir väl lite mer nu, tänker jag, på när det nalkas mot semester. För oss som har den typen av anställning. Just. Och sen börjar jag väl få ordning på min haltande bullet journal. För att nu har den äntligen kommit, min bok. Min Earth Collection från Dingbats. Ja, så den har jag invigt och börjat att skriva i. Och valt att faktiskt göra det helt efter instruktioner för första gången. Så jag gör precis som skulle jag vilja tycka. Men så likt jag kan, som Ryder beskriver i den här videon och i de här guiderna då. Och det funkar ganska bra än så länge. Har inte fått in så mycket sådana här collections och samlingar och sånt. Och framtidsloggen är inte helt ifylld och så, men det är ändå där och det känns skönt att inte ha för så mycket böcker i omlopp. Eftersom det är lite bättre papper än, så har jag valt att använda en reservoarpenna till att skriva med då. Och det är en penna som heter Lamy 2000 som vi har pratat om i den andra podden. Men jag kan slänga ut det där i alla fall. Så att det är en väldigt trevlig och rolig att använda boken. Det är väl det. Med det. Och du har inget nytt där, du har ditt samma gamla vanliga system, va? Ja, jag fortsätter. Och det är ju ett halvår nu, vill jag bara fundera. Förra året var det ju faktiskt så att jag skaffade en ny bok och då blev det den här som är lite doodles inspirerad och så här. Jag hade ju funderat på om jag skulle ta Triglife Mapper igen, men då var det att beställa den från England och det tog lite tid. Och sen var det ju att jag skaffade den här andra, så jag har inte då kommit in i då. Så nu är det ju fundera på det. Nu är det ett halvår då att bestämma sig vad det ska bli för nästa år. Och när du säger då Dingbats, var det ju intressant det när vi hade intervjun då med Mo om den här med markeringar och annat. Så jag är öppen. Förslag där. Jag ska tipsa om en artikel som jag läste om också, som kanske kan funka för dig då. Och det är väldigt många år sedan, eller inte, men jag läste den och sen har jag läst den igen då, för att det låg i bakhuvudet där, och det är en som men som menar hans metod är att ganska likt den som jag har då, att man kör både analogt och digitalt. Och att man då har det digitala som men han går igenom först då fördelarna med digitalt, fördelarna med analogt. Och sen så hittar han då en punkt i mitten där han jobbar då, som han kallar för mediummetoden. Det jag tror att det är för att han har skrivit om den på just medium då. På medium, okej. Ja, men då är det lite strid, så han har alla kalenderbokningar och man kan få inbjudningar och det är lätt att liksom dela kalendern när den är digitalt. Det är lätt att liksom bunkra upp uppgifter och det är lätt att flytta deadlines och sånt på uppgifter när de är digitalt också. Men så skriver han då ner
varje dag vad han ska göra då, utifrån sitt digitala system. Mm. Och så har han en liten bok som han har med sig i fickan hela tiden. Där, så som jag gör också, där det går vad som helst in. Och sen så har han en större bok då, där han för in sakerna sen då, anteckningar eller så går de in i kalendern. Eller, ja, det hamnar där det ska helt enkelt. När han är vid ett skrivbord. Mm. Men det som han gör som är väldigt annorlunda, det är att han har en post-it-lapp för varje dag. Mm. Så att han följer liksom ingen sån här bullet journal eller något sånt system, utan han har bara en ganska ren anteckningsbok där han skriver saker. Och så sätter han en post-it-lapp där det står tre eller fyra saker han ska göra då. Mm. Och när han har gjort allting så kan han slänga lappen. Mm. Och om han inte har gjort allting, Gud förbjude, så hänger lappen med. Det innebär att han nästa dag har två post-it-lappar. Och då har han, då blir det som en morot att bli av med de här, för han tycker det är ganska fult. Och det är ganska liksom, det tar mycket fokus att ha en sån där rosa eller liksom orange lapp i boken. Så det blir som att han liksom motiveras av det, att kryssa av saker, att slänga den här lappen varje dag då. Mm. Så det kanske kan vara något man kan vi kan länka till den, du kan läsa den, men det är skönt att plocka lite. Det är mycket, många bra idéer i den artikeln som man kan ta tillvara på. Det låter jättebra. Jag nämnde ju här innan vi började spela in imorgon, så ska jag ha ett samtal med en i vår mastermind-grupp här då i Australien om och gå igenom lite mer om Ulysses som jag använder då, använt i mitt bokskrivande här, men nu vill jag använda för andra områden också. Och ska gå igenom lite tips och tricks, och de har ju nyligen kommit med en ny version eller uppdatering med bland sån här just markeringar och lite så här notis, ja, grejer, färgmarkeringar, du kan skriva lite sökord och lite annat sånt där. Så det är ju det, och även då ska hon Steph Crowder göra en sån här challenge igen, det här med veckoplanering, för det är ju det vi att ha det på olika ställen, men man vill ändå sträva till ett system också. Men den här reviewen då, och hur man ska göra den, och just att göra den i någon form av pappersform, att skriva ner där. Så hon ska göra en sån challenge igen, att just planera en vecka. Som vi ska göra det här i början nästa månad, tror jag, så jag ska vara med igen. Jag prövade den förra gången hon körde och höll på med det faktiskt idag, och jag fick mycket, jag lärde mig av det och inspiration. Jag tyckte det var intressant. Och sen är det där att hitta, som vi skojat lite på penna, möte, papper, att hitta den här boken man vill skriva just sånt i. Men det behöver ju inte vara det. I hennes fall så är det ju enklare anteckningspapper eller lösblad eller vad det nu är. Men det är väl lite det jag är efter också, en sån där för weekly review som man kan ha då. Det hade ju varit skönt om det var så enkelt. No. Att man kunde skriva i vad som helst. Det hade varit mycket, allting hade varit mycket enklare då, men det är tyvärr inte så. I detta fallet, jag vet inte, det verkar inte som du inte helt nöjd heller med vad som helst. Nej, men det märker jag ju på den kalenderbok jag har. Jag gillar ju den som den är, och den passar för mig att skriva för möten och telefonsamtal och annat. Och så finns det lite plats för att anteckna, men inte så där jättemycket. Men det är också lite procent. Att... Från Burde, va? Ja, just det. Ja. Som heter Doodle något åt det hållet. Mm. Jag funderar ju på att skaffa då David Kärloms som hade gjort, han hade gjort en där det fanns hans tips och råd, men den var slut då. Jag grunnar på att kanske lägga in en för nästa år då. Som en kalender, för jag vill nog i någon form ha en fysisk kalender och som är då färdigt med datum och lite sådana här saker. Men ja, vi får spåna vidare för det här när det börjar sätta en sån här reminder någonstans om ett kvartal eller vad blir det, då kanske det är dags. Så. Ja, när man vet inte, det kanske kommer något nytt och så också. Det finns ju väldigt, som jag sist du frågade så
länkbombar jag dig på Slack med olika förtryckta böcker. Ja, just det. Så det finns ju väldigt många, alla vill ha, alla har ju sitt eget system då. Just. Med olika förtryckta varianter då, så att det finns ju väldigt mycket att välja på. Och sen så finns det ju då par stycken icke, alltså som inte kräver något förtryckt, alltså som bullet journal, så finns det något som heter strike true system, och så finns det något som heter dash, någonting heter den, dot dash. Så att det finns ett par sådana rena, ganska enkla pappersbaserade då. Så att det kan man ju känna efter vad som passar, eller bara bygga sin egen variant egentligen. Så att det, men det är ju det som jag återigen gillar väldigt mycket med bullet journal då, att den är väldigt flexibel och det man kan testa olika varianter. Nu tycker jag det funkar jättebra med den här jätteminimalistiska som är som grundtanken då. Men jag kan vilken dag som helst byta till ett annat system utan att behöva byta bok då. Så att det, just det är egentligen det jag gillar, och att jag kan anpassa efter, kanske inte lika mycket att göra under semestern som det är under när jag jobbar, eller det går ju väldigt mycket i perioder. Ibland är det mycket att göra, ibland är det lite att göra. Och då kan man lösa det på olika sätt. Men som du säger med din bok då, att ibland så får det inte helt enkelt plats. Om du har mycket möten och heller saker du ska komma ihåg och sånt, så ryms det ju inte på den lilla rutan som du har det då. Men i en bullet journal så kan du ju göra 3 sidor för en dag om du skulle vara så. Eller du kan göra en hel vecka på en sida. Det är liksom väldigt dynamiskt där. Så är det med det. Helt enkelt. Nu ser hur det smakar det här. Alltså, det är någon. Jag tänker bärnsten mycket. Alltså det är någon honung, kåda. Jag tror inte de har kåda i, men alltså det är någon det här. Något sånt känns det som det på något sätt. Eller så är det, finns det något te som har de smakerna? Att det kan ligga i te, eller tror du att det är tillsatt? Jag tror det är tillsatt. Jag kan ju inte svära på det, men jag får fundera vidare. Men just det här som du säger, lite kletigt och lite sött. Och färgen trevligt. Har ju lite så här bärnstensfärgen också, faktiskt. Till skillnad från de andra svarta teerna vi har provat. Ja, som ofta har det. Känns som ett jobb för Steve Jobs när han levde. Ja. Just att han la ju väldigt mycket, en lite anekdota, men just när han skulle bygga den första, eller Apple II-datorn tror jag det var. Den har ju ett brunt plasthölje runt den. Det gick ju åtskilliga veckor åt att hitta rätt nyans på den brunbärsa då. Okej. Okay. Så det är väl det. Jag tycker ju att det skulle säkert gå att göra någon form av färgskala på de olika teerna, men de är ju väldigt, väldigt lika. Alla svarta, egentligen. Och det är ju det som vi har ju gjort ibland, testat olika teer tillsammans och fått det tipset, och det kan man ju göra vid sidan om, och det kanske blir mer sånt via Instagram och sånt här. Men när jag har gjort det till exempel med oolong-teer, så gjorde jag ju det i Taiwan och i små kärl på porslinskoppar, och då var det från ljusaste då gult till då bärnstensfärgat och långter. Och då kunna då se det, skillnaden i färg, och sen även då lukta på det och sen smaka på det och ta det i en rad. Så det var faktiskt en intressant upplevelse. Det är ju liknande så som du gör med vin och så också då. Du kan ställa dem bredvid varandra och se.
Ja. Ja. Nej, men det ja. Det känns väl som ett avsnitt det här. Ja, det gör det. Ja, då så. Men då skulle vi ju avsluta med att tacka Jim Johnson på J. Jones Productions för vår jingle, Kjell Höge Hansson för logotyp och Kai Lundén för hjälp med hemsidan. Vi tackar ju indiska Theo Kaffemagasinet igen. Och vi tackar även Yvonne Gudmundsson för T-Expressen. Ja. Just. Ja, ni hittar oss. Jag finns ju på Instagram som J. Gustafsson och vi finns ju även där som Produktivitet. Och Martin finns på Lyceum. Twitter, Lyceum och boken som vi tbooksketches.com. Precis, det har vi inte pratat så mycket om idag, men det kommer tid när vi pratar om den igen. Det kommer snart. Och så, och det kommer alla länkar den finns i show notesen och tipsa en vän, gilla oss på iTunes och kontakta oss om ni har frågor eller funderingar eller något. Så syns vi snart igen. Det gör vi. Eller hörs, menar jag. Det också. Då en liten, den sista droppen här då. Cheers. Skål.